den här bron då som går till Öland. Så kallade Ölandsbron. Ja. Vi hade tänkt att stå i Kalmar, men... Där var det fullt. Det var fullt både in i stan. Nerför bron var det också fullt. Ja, här vid Svinö då, som det heter. Ställplatsen, där var det smockfullt. In i stan där vid ställplatsen de hade där. Som var väldigt fin annars. Nära centrum, ligger inne i centrum. Där var det fullt också. Ja. Så då tänkte vi, vad gör vi då? Vad ska vi till Öland och se? Ja, vi åker över till Öland en sväng och ser om vi hittar någonstans att friparkera eller ställplats eller var det nu blir. Camping kanske till och med, jag vet inte. Så att, ja, nu får ni åka med en bit på bron här. Mycket trafik så här i slutet av juli. Fortfarande många som har semester antagligen. Ja. Ja. Men det är schysst väder. Lite småmoln, men det är, inga, det är varmt i alla fall. Det är 24 grader, så att det är helt okej. Så att vi hamnar här istället. Det var lite spontant. Från GKs Ullared till Öland. Men häng med hörni, så får vi se var vi hamnar innan kvällen. Hej posten! Nu är vi på en camping igen. Ja. Vad heter den här campingen? Vad heter den? Krono... Krono... Camping tror jag. Ja. På Öland. Saxnäs på Öland. Saxnäs på Öland, precis. Jättetrevligt ställe. Mm. Eller jättetrevlig camping faktiskt. Ja. Och vi har precis ätit lite. Ska vi gå runt fixa och lite mat och diska. Ja, så vi tagit lite dricka. Vad drack vi för någonting? Vi drack lite rött vin. Och vi drack lite briser. Mm. Och så tog jag en öl också förstås. Som vi brukar göra. Så vi går runt och tittar lite här på området då. Passa på att slänga lite sopor och fixa lite och se vad vi har alla grejer. Så ni får hänga med. Okej, okay, nu är vi på väg och ska slänga lite sopor. Ska vi se om de har någon återvinning här borta. Tänkte vi försöka lokalisera. Sen tror vi att det är restaurang här, Annika. Ja, det skulle finnas en här nere vid stranden. Det fanns två restauranger på campingen. En uppe vid receptionen när man kommer. En nere vid stranden. En nere vid stranden här. Det måste ju vara den här som är vid vattnet här. Jättevackert. Vi tror att vi har hittat även lite sopor här som vi ska slänga. Boka bord. Boka bord till restaurangen imorgon. Klockan 18. Verkar jättetrevligt och fint här. Ja. Mycket luktar goda dofter och han var trevlig också, fårmästaren. Ja, det är mycket att välja på. Ja, för imorgon är en speciell dag. Eller hur? Är det? Ja, jag har hört att du fyller år imorgon. Mm. Efter så här många år. Mm. Så här borde du veta det. Så vi ska gå hit imorgon klockan 18, va? Ja. Så då kanske ni får hänga med en sväng. Mm. Får se om jag tar med kameran. Ja. Nu ska vi vända blickarna här. Mot andra hållet. Så. Och på andra sidan så ser vi ju naturligtvis, vadå Annika? Kan det vara Kalmar? Kan det vara Kalmar, ja. Fastlandet, precis. Ölandsbron har du till vänster. Vi kan ju se om vi går bortåt sen, men jag vet inte om man ser det i kameran nu då, men... Det är dit sen när solen går. Ja, precis. Vi tänkte ta en liten solnedgång. Igångstitt, som man säger. Passa på nu när det är relativt hyfsat väder också. Jo, Ölandsbron ser man ju härifrån. Och så är det en badplats här också. Ja. Och så är det någon form av lekplats för barn då också. Man kan klättra och stoja och stimma lite här utanför restaurangen här då. Det är den restaurangen som ligger närmast vattnet, ska vi säga. Ja, nej, stranden. I stranden, ja. Det finns ju en restaurang till uppe vid reception. Ja. Det är en bit upp då. Men den har vi inte prövat eller tittat på. Det såg ut som de satt och käkade pizza i varje fall, så det finns säkert där. Nu ska Annika ta lite bilder här också. Jag passar på att göra en liten vy över strandområdet då. Nu blåser det tyvärr också, så jag vet inte hur det låter i kameran. Vi glömde nämligen mikrofonen hemma också. Den låg på laddning och så glömde jag den, så att det är bara kamerans mikrofoner då som funkar. Var det blåser, Annika? Det var bara för jag sa så. Det var lugnt och fint när vi började filma. Här över restaurangen då som vi ska sitta vid imorgon och äta. Annika fyller år. Det ska bli trevligt. Så man kan ju sitta ute eller inne då. Är det bra väder så lär vi ju säkert sitta ute. Jättemysigt.
Har du fått några bilder, Annika? Va? Fick du några bilder? Det är lite svårt att ta med mobilen. Ja. Ja, det är lite... Det blåser här. Ja, det blåser. Så jag sa det, jag vet inte hur det blir i kameran nu. Om det blåser mycket och så. Det är inte som Nordkapp direkt, men det är ändå... Det blåser mycket. Mm. Ja, så vi tänkte traska en liten sväng runt här. Så att vi kan orientera oss i området. Men det är ett fint ställe här och ingen av oss kände till det här sedan tidigare. Faktiskt. Utan det har varit bara så eftersom det var fullt på de flesta andra ställen. Så. Om ni ser det när du blåser det jättemycket. Och jag har zoomat in så mycket det går. Men det är Ölandsbron vi ser. Och blir det inget bra ljud nu så lägger jag bara på lite musik. För jag vet inte hur det blir när det blåser sådant. Och där... Jättefin liten camping. Jättefin liten camping. Lite, ja, lite. Det är lite. Ganska stor camping. Ja, ja. Men jättefin. Vi känner ju inte till den i alla fall. Nej. Och där borta ser vi solen. Så vi ska gå hit igen vid, ungefär vid klockan 9 tror jag. Ja. Ska vi se om vi ser en liten solnedgång. Ja, precis. Det tror jag kan bli fina bilder här faktiskt. Så borde jag och Annika få fota lite. Och här är ju själva campingen då. Det är ju blandat med både husbilar och husvagnar. Och jag tror till och med de hade tält, Annika. Tyckte jag såg några. Stugor har de också, just det. Ja, villavagnar kunde man hyra, ja. Precis. Så det är inte så liten. Det är en ganska stor camping. Ska vi gå upp mot receptionen? Ja, det ska vi göra. Vi går upp mot receptionen nu och kollar lite på gatorna här. Så vi lär oss orientera oss här de dagarna vi ska vara här. 27 juli så är det även en cirkus här då. Cirkus Olympia som besöker Saxnäs och campingen här. Det heter Krono Camping. Krono Camping Saxnäs heter den. Fick jag just höra av min kära fru. Så att ni har rätta namn där. Det är där borta cirkustält. Ja, jag ser att det är ett cirkustält långt där borta. Men det är kanske föreställning nu ikväll då. Visst var det 27 eller? Jag vet, 27 juli då. Uh-huh. Ja. Vad heter det? Som sagt, den finns ju i ställplatsappen, Annika. Kronocamping Saxnäs på Öland, ja. Ja, vi hade aldrig hört talas om den var i fall, men... Ja, klart, vi har ju inte hört talas om alla, men... Den här var ju en liten pärla, tycker vi, än så länge. Ja. Som vi inte kände till då på Öland. Vi var ju beredda att ställa oss på någon parkering bara och sova över natten och sen leta imorgon igen, men... Nu hittade Annika den här och än så länge känns det bra, eller hur, Annika? Ja. Vi är på väg till receptionen här och titta lite. Lokalisera allting. Ja. Så att här är själva receptionen då. Har vi. Ja, just det. Precis. Här har Annika hittat någon fyr som skulle ta kort på. En miniatyr då förstås. Det är lite knott här i alla fall. Märker jag. Ganska mycket. Jag vet inte om våran termosäl hjälper, men vi har den utanför i alla fall. Och det gör nog lite nytta i alla fall. Knott är jag inte så säker på att den tar, men myggor så tar den i alla fall. Det har vi ju sett förut. Här är en liten vy över området då. Och där borta, om jag zoomar in då, så ska man se ett tält där. Det är ett cirkustält, Cirkus Olympia då, som är här och gästar med föreställning. En liten promenad runt området och vi har köpt lite glass. Det behövs, det var ganska varmt idag. Och nu tittar vi lite runt här, det finns ju faktiskt minigolfbana, ja precis. Och då kan man hyra klubbor och sånt där inne, ja, i receptionen såg vi. För de som vill det då, det verkar vara många som spelar, så det är säkert en trevlig bana. Bakom oss har vi pool. Ja, precis, bakom oss har vi en swimmingpool. Och lite aktiviteter finns att göra, spela schack kanske med de här stora schackpjäserna. De har även vattenjumpa, läste jag. Ja, vattenjumpa också, för den som är intresserad. Sen finns det pingis då, eller bordtennis, vilket man nu vill kalla det för den som gillar sånt. Och så finns det väl de som bara vill gå till baren och köpa en drink och lägga sig i en solstol, eller hur? Ja, vi har en campingplats här precis bredvid. Ja, just det.
Det finns platser precis här, ja. De var lite dyrare, jag vet inte hur mycket, men... Men de kostar väl lite mer då, förmodligen. Här var ju över golfbanan. Precis, här har vi en liten vy till då, över minigolfbanan. Sådär. Jag vet inte exakt var man går in om det är där borta, men förmodligen är det ju stängt nu eftersom det inte är några som badar, som jag ser. Det är ju liksom ingen folk här inne. Men jag vet inte hur länge de kan ha öppet. Kanske till 6 eller 7 eller... Vad är klockan nu? Har vi någon koll på det? Jag har inte heller någon koll. Vi har semesterkoll på tiden. Eller hur? Vi lägger oss när det är mörkt och vi går upp när det är ljust. Ibland. Lägger oss när vi är trötta. Ja, när vi är trötta heter det, precis. Så är det. Ja. Men faktiskt väldigt trevligt ställe. Det känns trevligt. Svårt att säga efter bara några timmar, men det är en känsla man får, eller vad säger du, Annika? Ja. Jag tycker det. Ja. Ja. Vi har ju sett en del ställen under alla år och det här var inte helt fel faktiskt. Ja, och då undrar alla, vad kostar det då? Ja, det var ju inte så jättebilligt, eller hur? Nej, det går inte på 1200 för två nätter. 1200 för två nätter med el och... Men det är ju olika priser beroende på vad man... Ja, precis. Det fanns ju både billigare och lite dyrare. Vi tog ju någonstans mitt emellan. Ja, lite närmare stranden. Ja, just det, närmare stranden. Och så hade vi både vatten och el, va? Ja. Vid tomten, så var det. Gråvatten på platsen också, men har man husbil så blir det lite problem. Om man inte har någon källa att tömma till, för det är en liten brunn. Nej, precis. Vi har ju inte det, så att... Sen har vi här uppe då, den övre delen, toaletter, dusch. Och det är både dam och herr förstås. Och då får man ju en kod här. Och den använder man ju, så det är kodlås på de flesta ställen. Både grinden och toaletter och sånt är kodlås. Duschen kostar 4 kronor på 2 minuter. Ja, just det. Det fick man debiteras då efteråt då. För att man slår in en kod när man ska duscha här inne då. Och om man då har duschat i x antal minuter så tar de det gånger 4. Så man då blir debiterad när man checkar ut. Så att, ja, det var ju så att inte det ingick då. För jag trodde det för det här priset, men ja. Men så är det på Öland. Vill man ha något så får man väl betala lite mer kanske. Och vi är dessutom här mitt under värsta semesterperioden, eller hur? Mm. Slutet av juli nu då, så att vi får väl ta den smällen. Men det är i alla fall väldigt trevligt ställe. Där borta står det inte. Mycket finns att göra. Ja, just det. Det finns en skylt där. Står pool där. Så man går säkert in här till vänster. Under öppettiden runt området. Och så såg vi då Circus Olympia då, som gästade Saxnäs campingen här idag. Vi har inte varit på någon föreställning. Men de har haft idag den 27 juli. Så nu håller de säkert på att packa ihop. För det är ju slut då. Och så var vi här och tittade lite på området. Det är ju faktiskt väldigt stort. Jag och Annika trodde det var mindre än så här. Det är jättestort, det kom vi på när vi har gått runt. Så har de villavagnar här som man kan hyra också. Om man är intresserad av det då. Så det var ett helt gäng här. Och där vi är nu på området, där är det nog mer kanske... Ja, men det är väl mer husvagnar och tält har vi sett mer här. Så Camper Cleaner, 20 kronor kostar det. 20 kronor kostar Camper Cleaner här. Om man... också. Ja, just det. Om man inte vill göra det rent själv då, så det ingår tyvärr inte. Vilket det gör på rätt många ställen. Ja, man slår in koden så betalar man det när man checkar ut sen. 20 kronor då om man vill tömma här. Men man kan ju förstås tömma manuellt. Det funkar ju också på gammalt heligt sätt. Så det är bra. Och som sagt, vad fanns det i servicehus här också då? Man måste med... uppåt och tömma gråvattnet alltså. Ja, om man ska tömma, just det, om man ska tömma husbilen direkt utan att ha någon bytta eller så att lägga i, då kör man ju hit och så tömmer man ut det här då. Så att det är på den här delen av området då. Då vet man, kan man åka in när det är så åker runt så åker man ut här. Ja, kan man också göra, precis. Så det funkar ju också. Så har de ju servicehuset här också. Med både dusch och toa förstås. Och det är samma princip där, man slår kod om man vill duscha. Så får man bli debiterad 4 kronor. Vad var det? 4? 2 minuter. Alltså 2 minuter, 4 kronor. Om man vill då duscha. Så det funkar ju. Vandring här så vi orienterar oss. Eller hur, Annika? Mm. Så orienterar oss lite. Så nu ska vi passa på att besöka toaletten själva här. Finns en toalett här också då. Så vi tänkte gå till. Så det finns i alla fall 3. Ett litet servicehus kan vi säga, va? Och 2 lite större då. Mm.
Så det blir bra. Sen ska det bli solnedgången lite senare ikväll. Eller hur? Tänkte jag. Så det är väl ungefär om en timme va, solnedgången, tror jag. Så vi går nog till husbilen sen och slappar lite och kanske tar en öl eller en briser eller något. Nej, jag vill ta en öl. Du vill inte ha någon? Nej. Jag kanske. Du vill ha... Just det, du köpte äppelpaj också. Ja, ja, Annika, hon vill ta sin äppelpaj här som hon köpte när vi var i... Vad var det vi där? Var har vi då någonstans? Köpte den? Var det Kalmar? Värnamo. Värnamo var det till. Var på väg till Kalmar, ja. Ja, här är återvinningen, ja. Och det var ju, jag slängde ju, vi slängde ju en påse där. Ja, det kanske det. Men här har vi varit i husbilen igen då. Och Annika, hon har tagit sin paj som hon köpte. En äppelpaj som vi köpte i Värnamo. På ICA Maxi. Vi var på väg hit till Kalmar och Öland då. Så att nu har vi gjort ordning lite in i husbilen. Så att det är bara att dra för sen när vi ska gå och lägga oss. Och vi har ju eld då, så vi har AC:n på. Den står faktiskt på 23 grader. Så det är väldigt behagligt här inne nu då. Det är varken för varmt eller för kallt. Så det är helt perfekt. Och jag har laddat den här nu då. Termacellen. För det är lite flygfän här ute utanför. Så vi tänkte gå ut och sätta oss då. Och jag ska ta med mig min öl som jag har. Min faktiskt goda glutenfria öl. Den heter Batch. En ljus lager. Jättegod tycker jag. Annika är inte lika förtjust i öl. Men jag gillar ju det. Hon brukar köpa briser istället. Och där sitter ju då Storhelge till höger. Och så har vi Lillhelge som står och jassar fortfarande. För att det är ljust ute. Han går ju på solceller, eller kan man säga. Så att när det är ljust ute så då dansar han loss lite. Och Storhelge, han håller koll på vägen när vi kör, så det är kanonbra. Så att vi går ut och sätter oss en stund. Hej. God kväll säger vi. Ja. Vi är här och ska kolla på solnedgången då. Klockan är strax efter 21 tror jag. På kvällen. Och vi står vid kanten, eller vad säger man, stranden säger stranden. Man. Stranden. Vid den här campingen då vid Saxnäs som vi står på i Öland. Och vi har i bakgrunden så har vi ju Ölandsbron, så vi ser ju fastlandet härifrån. Och vi har en sol bakom oss som är på väg ner. Jag vet inte om det syns så bra i kameran. Nej, jag tror inte den syns. Nej, jag vet inte. Men den är i alla fall precis bakom oss. Mellan oss. Mellan någonstans. Oss någonstans. Så där kanske man ser något. Ja, vi ska i alla fall ta några bilder här också. Både jag och Annika då, så vi ska se. Sen ska vi väl traska över till husbilen och kolla på någon film eller lite YouTube eller något. Gör lite kvällar. Gör lite kvällar, ja. Så att det får bli liksom godnatt ifrån oss det här. Så hörs vi imorgon. Ja. Godnatt.